Ja, som hon kan berätta, Astrid Lindgren. Och vilka fina teckningar det var av Harald Wiberg. Är stämning det? Nu undrar jag förstås, hur har ni det? Har ni fått julklapparna? Eller håller ni på att äta eller ska äta? Det är så olika hem det där, vet du. Men jag antar väl att många mindre barn har fått sina klappar, att ni är jättenöjda. Har ni öppnat sista luckan då i adventskalendern hemma hos Pelle och hans vänner? Ja, var ni uppe med tuppen i morse, då vet ni ju hur det var. Men var ni inte det, så kan ni få se det igen nu, för det är ju julafton och det ska väl öppnas en 24 lucka, eller hur? Nej, vi struntar i lucka 24, va? Nej, okej, vi öppnar den. Den är här uppe i hörnet. Jag är jättenyfiken. Äntligen julafton. Och på kvällen skulle det bli julfest hos Trisse. På Åsgränd patrullerade Tusse Batong och såg till att jultrafiken av katter på gatorna flöt som den skulle. På Gullans salong var det fullt av katter. Det gick nämligen ett rykte i kvarteret. Men Måns, jag såg ju tomtens slott i släpparken. Ja, släpparken? Ja! Fritz, vad säger hon? Jag tror att hon menar att hon såg tomtens släde i slottparken. Ja! Nej! Vad säger du? Tomtens? Men jultomtens? Ja, alltså själva släden, det var ju borta när jag kom dit, alltså. Men visserligen, men alltså, det fanns spår gjorde det. Mina damer och herrar, lyssna nu på en som har lite vett i skallen. De där spåren, de kan väl komma från vilken sparkstötting som helst. Ja, just det. Ja, vilken parkering som helst. Ja, det är klart, men nu såg vi Pelle spår av renar också. Pelle där också? Ja, han var helt säker. Ja, det tror jag. Ja. Att han såg tomtespår alltså. Jaha, men då förstår jag. Pelle, han är ju lika virrig som Frida. Ja. Tro på tomten. Vad är det löjligaste jag hört. Ja, Pelle berättade att när han bodde hos sin familj... Åh, inte Pelle skryter hos sin familj. Ja. Vi vet att han är en familjekatt. Det är inte nödvändigt att upprepa det en gång i minuten. En gång i timmen räcker. Ja, eller en gång i halvtimmen. Ja. I vilket fall som helst så berättade Pelle att hans familj sagt att tomten skulle komma till dem på julafton. Och om man är familjekatt så brukar man tydligen få presenter på jul. Ja. Och vad ska han få av jultomten i år då? Är det en stor tunna grädde kanske? Nej, strömlingar trodde han. I silkespapper. Hörde ni? Strömmingar i silkespapper. Tror du på tomten, Maja? Ja, det gör jag. Kan du hjälpa mig med misten? Missen? Vilken misse? Misteln. Vet inte du vad en mistel är, Pelle? Nej. Det här. Man hänger upp den. Och sen när man går under den ska man pussas. Pussa misten? Nej. Ja. Häng upp den. Visst är det mysigt med julafton? Hör upp nu. Ni får gå på Trisses julfest ensamma. Ensamma? Men du då? Ja. Om det är någon som undrar vad jag är, så jag är i Motala. Hos min kusin. Hos din mockasin? Jag visste inte att du hade en mockasin i Motala. Men håll snattra nu, va. Ni går in bara. Utan krusiduller. Så när ni ser en tomte komma gående över gården. Då ropar ni, han kommer. Men då, säger de då. Tomten, säger ni. Tomten kommer. Du sa att tomten inte fanns. Precis vad jag hörde också. Ja. Det gör det inte heller. Det är ju jag som kommer. Utklädd till tomten. Fattar ni? Ja. Om Pelle nu vill träffa jultomten så ska han få det, va?
till när det lyser. Ja. Lyser det redan? Nej. Ha, nu kom det, Trisse. Har du sett något så fint i hela ditt liv? Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja. Ja. Skulle jag klara det? Ja, men så välkomna. Och god jul på er. Ja, ja. Men vad har ni Måns då? Han och sin kanin. Jaha, där hör man ja. En kanin. Nej, sin kamin. Ja, Guatemala. Guatemala, var skulle det ligga någonstans? Det vet inte. Om ni inte trodde på det så skulle vi bara gå in, sa han. Just det, utan kastruller. Bara gå in. Guatemala. Jag tycker om de här julfesterna hos Trisse. Det är så all den goda maten och så får man dansa också. Gör inte du det, mamma? Oh, försök inte, bli någon dans för mig inte. Men maten är ju piffig så visst. Jo då. Tack för hjärtat igen, tomten. Tycker du om det? Ja, och mamma också. Kommer ni inte någon gång då? God jul. Önska er alla en god jul. God jul. God jul. God jul. God jul. Tack detsamma. Tack detsamma. God jul. Det är jag som är tomten. Ja. Är tomten? Ja, tomten är här. Ni har julfest, ser jag. Snart ska ni äta gröt. Men jag har kommit för att dela ut några julklappar till de mest förtjänta katterna här. Vad får vi? Jag har förstått att det finns en nykomling här. En som inte var med förra julen. Är det inte så? Ja. Ska vi se vad vi har här? Titta! Kjell Pelle. Heter du det? Jo. Du som har den där stora, fula, fina, röda rosetten. Varsågod. Du kan öppna den nu, för jag tror att alla är mycket spända på vad det kan vara. Vad är det här? Mina damer och herrar, Pelle Svanslös har fått en julklapp som han verkligen behöver. Rosett, det har han ju. Men svans, det är som är kattens främsta prydnad, det har han inte. Nej. Inte förrän nu. Ja, det är visserligen en konstgjord lössvans. Men den ska han väl lyckas sätta på sig. Om han nu kan få fast den. Fy, vilket jävla tomt. Ja, så går det nu. När han är så dum som man tror att tomter åker släde i slottsparken och delar ut presenter till malliga svanslösa katter. Eller hur, Bela? Nu kommer han. Det är han som kommer. Igen. Stäng av, det är klart. Nej, han kommer hit. Ja, hit till oss. Vem då? Ärtgärna.
God jul! God jul! Men hej. Skäms på dig, Måns! Jag tycker du ska låta Pelle fira sin julafton i fred. Utan dina elakheter. Sen tycker jag vidare att du ska ge dig iväg. Och där ska jag bussa mina renar på dig. Ge dig iväg! Ge dig iväg! Så! Inte ni andra. Ni kan vara kvar så ska jag dela ut små julklappar till er. Men först vill jag höra lite av den härliga musiken. Ja! Aldrig i livet. Tror ni att jag skulle sätta min fot i en hundkoja? Ja. Jag skulle aldrig falla mig. Jo. Jag tror ni att jag har fått en köldknäpp eller något? Ja. Och här får du. Tack, tomten. Det har alla fått nu. Ja. Ja. Tack snälla tomten. Adjö er och god jul. God jul. God jul. God jul. God jul. Och tack så mycket. Vad fick ni? Ett hundben. Jag med. Stick, det är fullt här. Det är jag som bor här. Åh, kära honom. Alltså, så här mycket har jag dansat sig den stora kattbaden i Kathmandu på 50-talet. Titta! Högt på himlen kunde man se tomten i sin släde. God jul! Vad är det där för något? Strömming i silkespapper. Ja. Tack, tomten! Varsågod! God jul! God jul själv! Nåvans! Visst är det väl roligt att vara snäll, va? Ja, åtminstone en gång om året. På tal om god jul, ja. Ta nu! Slutar vår historia om Pelle Svanslös och alla de andra katterna på Åsgränd, som bodde i en stad som vilken annan stad som helst, förutom att just den här staden hade en kyrka med två torn och ovanligt många trevliga takkupor och en alldeles riktig jultomte på väg i en släde. Och vem vet, kanske han är på väg till dig just nu. God jul. Thank you.
Ja, där tog den slut, tidernas julkalender.